Jaha, hej alla. Jag skulle bara vilja skicka en god jul och gott nytt århälsning från skogen. Mer vintrigt än så här kan det väl inte bli dagen innan julafton. Tack så hemskt mycket hörni allihopa för ett fantastiskt fint år 2010. Nu blickar vi framåt och jag tror att 2011 kommer bli minst lika bra. Ännu roligare, ännu mer innehållsrikt och fortsatt fint för oss på IKRI. Ha en toppen jul allihopa. Se till att koppla av och så hörs och syns vi på det nya året. Hej då!